knäpper våra händer och börjar bedja här. Tack Fader i himmelen för att du har allt under kontroll. Tack Gud att vi får vara så trygga i denna orostid. Jag bara tackar dig för att du vill nu tala till människor på ett sätt som inte har varit möjligt när allting har gått väl. Vi ber att det innebär en stor våg av frälsning för vårt svenska folk och utöver hela världen. Vi ber verka nu här genom detta budskap och här framöver om vi får en tid att verka. Vi ber i Jesu namn. Amen. Amen. Ja, för tidigare i vintras så talade jag ju om den trånga porten som leder till liv. Men idag tänkte jag tala om det som Jesus mer säger i samband med detta. Och då vill jag läsa härifrån Matteus evangelium. Det här är alltså ifrån Jesu bergspredikan där han säger dessa allvarliga ord. Han alltså är ju bergspredikan mest känd för att allt vad ni vill att människorna ska göra er, det ska ni göra dem. Det citeras av politiker. Men däremot aldrig den här bibelversen. Man kan plocka ur någonting ur Jesu bergspredikan men blunda för det andra. Men det har vi ingen tillåtelse att göra. Och därför så läser vi då vers 13 i det 7:e kapitlet. Gå in genom den trånga porten. Ty den port är vid och den väg är bred som leder till fördärvet. Och det är många som går fram på den. Det är Jesu egna ord. Och det borde skaka om oss. Här står det fördärvet. Jag tycker på den grekiska grundtexten. Där står det förtappelsen. Men fördärvet är ju väldigt nära. Det finns ju andra uttryck för denna plats. Helvetet är ju den mest kända beteckningen. Den brinnande sjön, Gehenna, den eviga elden och så vidare. Så att det är ju faktiskt så att det här är en verklighet som finns för varje människa som har fötts på denna jorden. Så antingen går hon den smala vägen som till himlen bär eller till helvetet. Och vi är kallade för att rädda så många som möjligt. Det finns ett himlaspel som Rune Lindström skrev och det började spelas 1941 upp i Dalarna. Och har spelats med ett kortare uppehåll under krigstiden där och framöver in i vår tid. Och det heter Himlaspelet, ett spel om den väg som till himlen bär. Men jag skulle istället då vilja tala om den väg som till helvetet bär. Det är fruktansvärt, men det är faktiskt så. Och det här spelet är väl ganska lättsamt egentligen. Och jag vet inte om det på något sätt är evangeliskt utan det är ju ihopsnickrat och som ett spel här. Men det behövdes verkligen ett spel om den väg som till helvetet bär för att väcka människor. Ja, ska vi verkligen tala om helvetet då? Ja, Jesus gjorde det. Och han gjorde det inte lite. Här skriver, det här är en tryckt predikan av Erik Lindblom. Han var en känd förkunnare på sin tid. Han säger då i denna predikan att Jesus talade 10 gånger mer om helvetet än himlen. Det är väl en tankeställare egentligen. Och om man bara så hade talat 5 eller 3 gånger mer om helvetet än himlen så borde vi ju förstått hur viktigt det är att vi gör det. För Jesus är ju vårt föredöme.
Och det måste jag har bett till Gud nu när jag har träffats av det här budskapet. Har jag bett till Gud om förlåtelse att jag inte har predikat mer om helvetet än jag har gjort. Det har varit väldigt sällan, kanske bara flikat in det. För mig har det varit så självklart, men det är inte längre självklart när det aldrig nästan predikas om helvetet. När hörde ni en predikan om helvetet senast? Tänk efter. Ja, jag kan inte erinra mig någon, så att det är verkligen på plats. Och då så, däremot har vi ju predikat om himlen och sjungit om himlen, och det är inget fel. Men ska vi ha Jesus som vårt föredöme, så måste vi ju också följa honom när han då predikade på det här sättet. Så åtminstone varje gång vi predikar om himlen, en gång predika om helvetet. Det är ju absolut det minsta, när Jesus talar så många gånger fler om detta. För det kan ju bli så att många människor går förlorade. För när de aldrig hör någonting om helvetet så tänker de det finns inte. För hör de det inte så finns det inte. Det är ju som man brukar annonsera när de annonserar efter annonsörer i tidningarna, så är det ju den här slogan att syns du inte så finns du inte. Och likadant är det med helvetet, att predikar vi inte det så tror ju folk att det inte finns. Men det måste bli en vändpunkt på det här. Med detta som Jesus har talat så allvarligt om, så slog det mig en tanke att det vore ju livsfarligt att inbjuda Jesus till en svensk frikyrka att predika. För här får du ju inte predika som helvetet. Det är ju ingen som gör. Skulle jag vilja säga till någon församling att nu vill jag komma till och predika om helvetet, så är ju dörren stängd. Ja. Och det innebär ju också att det skulle bli kontentan av Jesus. Detta är verkligen en allvarlig tankeställare för oss. Vi kan ha och köra slalom mellan de här texterna som Jesus har talat om himlen och undvika dem. Men vi kan inte undvika Jesus och han har talat i sitt ord. Och om någon gång skulle det läsas det allvarliga som Jesus har sagt, så börjar man mildra ner det, förklara bort det och så vidare. Och tona ner. Vi har ingen rättighet att tona ner detta allvar som finns i dessa texter. Och därför behövs det en förändrad förkunnelse. Detta var en självklarhet, detta arvet som vi bär på såsom frikyrkor. Så predikade man både om himlen och helvetet. Och människor visste om att gick de inte in på den smala vägen så var de på väg till helvetet. Detta var självklart, och de blev frälsta, och de blev frälsta i stora skaror. Och detta är den frikyrkliga grunden som vi håller på att rasera ner nu. Det var inget att de var extrema och predikade kanske extra mer om helvetet, men de predikade detta i alla fall. Och det var en självklarhet. Och detta ledde till att frikyrkorörelserna bröt igenom i det här landet. För folket ställdes inför valet att antingen ta emot Jesus eller att förkasta honom. Så att det är viktigt att vi vid sidan om det saliga hoppet, det blir mer och mer dyrbart också himlen, när vi förstår att det finns ett alternativ. Annars så blir ju inte det dyrbart. Nej, utan nu stiger frälsningens värde, himlavärdet och alltihop, när vi förstår att vi är frälsta ifrån någonting så fruktansvärt som helvetet. Ja, och då är det en del som kanske också vill laborera med texterna och menar, ja, det kanske är en kortare tid eller någonting, en upplevelse och så vidare, och till slut så blir alla kommer till himlen. Ja, men då tänker jag på Jesu ord i Matteus 25 och 46. Han säger så här: och kom alltid ihåg att det är Jesu ord som gäller.
Inte liberalteologer och alla som försöker fjäska in sig hos människor och komma med sina bomullsvantar och inlinda budskapet. Utan Jesus, han var väldigt tydlig och han var väldigt klar. Och därför så står det att många lämnade och gick bort ifrån Jesus. De såg inte ut med att höra det. Det var inget budskap som det står om att det ska bli den sista tiden, att det ska klia i öronen. Det var inte Jesus inne på den linjen på något som helst sätt alltså, utan han talade. Och bland annat sa han då i den versen, och dessa ska gå bort till evigt straff, men det är rättfärdiga till evigt liv. Ja, det är bara Jesu ord, och är det inte evigt så är det ingen evig salighet för oss, det vill jag tala om det inte är ett evigt straff. Han säger det med samma uttryck här. Så att i så fall, ja, jag vet inte om det är någon evig salighet eller evigt helvete, men Jesus har sagt det så här. Och det står ju faktiskt i Uppenbarelseboken 20:10, evigheternas evighet. Så att jag tror att det är evigt faktiskt. Evigheternas evigheter kan det tydligare sägas hur långt det handlar om. Och då är ju vårt jordeliv väldigt kort och viktigt att vi väljer rätt. Ja, och Jesus han varnade ju, han talade i Lukas 16 om Lazarus och den rike mannen. Ja, då säger man så här, det var en liknelse, men det var det inte alls. Denna berättelse som Jesus talar om där, om den Lazarus och den rike mannen, skiljer sig ifrån liknelserna. För om ni läser liknelserna så säger Jesus så här, att himmelriket är likt, och så kommer han med en bild och det är likt, säger han, och därefter då liknelsen, eller i en del sammanhang att så här är det så som. Ja, alltså inte exakt utan det är en bild, en liknelse. Men om Lazarus och den rike mannen så börjar han och säger så här, det var en rik man. Den mannen hade funnits och Lazarus låg vid hans port. I ingen annan sådan här framställning så talar Jesus om någon med namnet. Alltså Lazarus var en verklig person. Det är ingen liknelse. Kanske en del av Jesu åhörare där. Jaha, Lazarus, den kommer vi ihåg. Ja. Och den rike mannen, han är inte nämnd vid namn. Han är inte värd att nämnas, men Lazarus finns med där. I denna eviga bok, förstår ni. Han finns med i den eviga saligheten. Ja, det är skillnad. Att ha sitt namn skrivet i livets bok, det är oerhört. Och därför, det var någonting. Den rike mannen var ju borta och Lazarus också. Men det hade hänt det här. Så kan man verkligen se till detta. Och det här är ju då det är Jesu undervisning. Har ni något emot den så får man ju tala med Jesus i så fall. Men jag bara predikar vad Jesus säger. Det är ju vår uppgift faktiskt. Ja, om vi ska vara Jesu lärjungar som vi hörde här. Eller om vi ska vara människotjänare. Om vi bara ska tjäna människorna och stå på tå och lite så här fjäska och alltid och bara så här och aldrig säga dem sanningen. Ja, det är allvarligt. Det var en helvetespredikan kan man säga. Fast texten var så här, en annan av Jesu texter som hölls för en del år sedan utav Olle Hallesby i Norge. Och han har ju skrivit många böcker och är en väldigt känt namn i kristenheten. Oerhörd försvarare av den kristna tron. Det finns alla möjliga skrifter, jag har en del hemma av honom. Men så fick han tala på radion där i Norge. Och det var på kvällen höll han en predikan där. Och jag har den utskriven i en av böckerna hemma.
Men så sa han bland annat så här till norska folket, och jag har det citerat här avskrivet. Hur kan du som är oomvänd lägga dig fridfullt att sova om kvällen? Du som inte vet om du vaknar i din säng eller helvetet. Ja, det var ju sant. Hur kan man lägga sig ner om man kanske aldrig vaknar upp mer utan det sker i helvetet? Och det här, det skakade ju om i Norge. Och den profana pressen som aldrig bryr sig om våra lena och anpassade predikningar, de gick ju till storms över att man fick säga så. Och det kom in, i hela Norden så blev det en debatt. Men heder åt denna Hallesby som kunde säga det. Och det är oerhört allvarligt. Det kanske inte blir fler tillfällen, men det gäller att somna in på kvällen och ha frid med Gud. Så man kan vakna upp antingen med frid i hjärtat på morgonen eller så är det helvetet. Så allvarligt är det. Ja, men då så tänker man så här. Det här beror ju på. Jesus säger ju själv att det är många som går fram på den här vägen. Ja, det hela beror ju på att de första människorna, Adam och Eva, valde att lyssna på djävulen istället för Gud. Tro på djävulen istället för Gud. Och släppte in honom. Och det är därför som detta har kommit in i hela mänskligheten. Synden, vi bär på ett syndens DNA så att säga. Som blommar ut när vi växer upp. Och vi börjar tänka, handla felaktigt och syndigt. Och det är därför som inte Gud kan ha kontakt med människan. Fast han skulle gärna ville ha det på grund av synden, för han är helig. Ja, och därför måste han möta heliga människor. Och det måste ha varit väldigt smärtsamt när dessa människor som hade det så bra förkastade Gud. Och Gud kom där i Edens lustgård och han ropade till Adam, var är du? Det var han som sprang och gömde sig. Det var en naturlig reaktion. För han kände, jag är ju inte ren, jag kan inte möta Gud. Och det är en väldigt bra känsla hos alla människor som kan leda till frälsning. Ja, så är det. Och sedan så har denna kallelse Gud kallat genom hela mänskligheten tillbaka. Och så gav han sin egen son för att vi skulle få komma tillbaka. Det största utoffer som någonsin kan tänkas. Det finns ingen människa som har gett ett så stort offer som sitt eget barn, alltså sin egen son. Så nog är priset betalt för frälsningen. Och att förkasta den frälsningen, då återstår ingenting annat än en förtärande eld, heter det väl i Hebreerbrevet. Att förkasta den enda räddningen, ja, då har man valt det andra. Det finns bara två vägar, så säger Jesus. Och människor indirekt så talar de ju både om djävulen och helvetet i sina svordomar. Så det finns ju hela tiden där, om man säger, i samhället. Och det värsta är ju att man talar mer om helvetet utanför kyrkans väggar än vi gör i kyrkorna. Men vi behöver en vändpunkt här om vi ska få räkna med att få se människor bli frälsta. Och överhuvudtaget så är detta oerhört viktigt. När man läste katekesen, när man hade kristendomen i skolan, förutom då frikyrkorna, så visste man att man kunde inte leva hur som helst, utan att det finns konsekvenser. Och Winston Churchill, som har sagt många visdomsord, han sa bland annat så här, att det moraliska förfallet i England, det beror på en sak, och det beror på att man i kyrkorna har slutat att tala om helvetet. Ja, det är precis så här, att då tror man att man kan leva utan några evighetskonsekvenser. Det skulle ju en pastor egentligen ha sagt.
Men nu var det Winston Churchill som sa det. Ja, och folk måste ju få veta det här. Hur ska de annars kunna bli frälsta? Ja, och det är likadant med budskapet om Jesu återkomst. Det har ju också tystnat. Och hur ska då människor kunna göra sig redo så att de rycks upp till honom till mötes? Nej, och mängder kommer inte att veta om någonting när detta sker. Och det är precis vad Jesus säger. Han säger så här, att när människosonen, alltså Jesus, kommer tillbaka, då ska det vara så som på Noas tid. Men människorna, de visste ingenting, står det. Ja. Och det ansvaret, det vilar ju naturligtvis på oss, om de ska veta om någonting om Jesu återkomst. Men om vi då är tysta med detta så vet de ingenting. Det finns många som ingenting anar eller förstår med detta. Förstår inte att vi lever i den yttersta tiden heller. Ja, det är tystnaden i kyrkorna som vi bär konsekvenserna av detta. Och jag bara önskar att vi kan ännu mer framhålla detta budskapet på olika sätt, så att inte vi är ansvariga för att människor inte vet någonting när Jesus kommer. Utan vi behöver få ut detta, och vi får bedja till Gud om olika tillfällen. Och vi har ju predikat en hel del om detta i alla fall här, och budskapet har gått ut. Ja, då så är det ju det här att då säger människor så här, till och med pastorer, präster, ja men vi ska inte skrämma. Vi ska inte skrämma, säger de. Det är det första de säger. Var har de fått det ifrån? Då får de väl tala med Jesus. Han skrämde väl människor i så fall om den eviga elden och förtappelsen. Va? Detta är Satans bedrägeri och lögn. Detta tal om att vi inte ska skrämma människor. Ja, jag vill bara säga någonting här. Jag hade några utklipp här. Och jag tror kanske att jag måste ta till glasögonen. Jag ser ju hur åldern tar ut sin rätt här. För det första, när det gäller det här med Jesus och förkunnelsen som jag har talat om här, så hade jag ett urklipp då när man går in på det grekiska ordet för förtappelse och så läser, så är det flera sidor som utläggs vad det betyder. Och jag bara tog en kopia här, och i förklaringen studiebibeln 5 delar, ett välrenommerat verk. Då står det där: Jesus är den som har talat med det största allvar om de eviga straffen. I de synoptiska evangelierna finner vi att han ständigt upprepar sina varningar, och det med det starkaste ord och bilder. Han uppmanar sina åhörare att frukta Gud som har makt att både slå ihjäl och sedan kasta i helvetet, Lukas 12:5. Det var bättre för en människa att få en kvarnsten hängd om halsen och bli sänkt i havets djup än att kastas i helvetets eld, står det här. Men har man uppfattat vad Jesus förkunnar? Exakt så är det. Ja, och när det gäller då det här talet om, ja men då kan ju människor bli rädda. Då vill jag citera Martin Lloyd-Jones, den förmodligen största förkunnare på 1900-talet. Han skriver i The Heart of the Gospel bland annat så här: du kan säga att du inte gillar tanken på dom, men jag kan försäkra er att det i huvudsak är en del av evangeliets budskap från början till slut, som jag redan har försökt visa dig. Så jag ber dig igen, är du beredd i din okunnighet att riskera och äventyra ditt eviga öde på en teori eller ett antagande? Det är rädsla, säger någon. Men finns det något fel med rädsla? Är en man som får höra att han har någon farlig växt inom honom, att om inte den tas bort, tar det hans liv?
är han bara ett offer för rädsla när han går med på att den ska tas bort? Jag säger, han är en mycket klok man. Att inte bli rädd för en varning är inte att vara förnuftig utan att vara dum. Rädsla, ja det är en bra sak. Har du lyssnat på varningen som kommer att spara dig från en katastrof? Det finns ett element av rädsla i Bibeln och det är där på grund av Guds kärlek. Ja, han kallar oss att leva det slags liv han vill få oss att leva. Men om vi inte svarar till hans nådiga kall kommer vi att förgås. Han älskar världen så mycket att han förde in detta inslag av rädsla. Men allt vi behöver erbjuds oss i Jesus, säger han här. Och så längre fram säger han, det finns all anledning till fruktan om man inte har omvänt sig till Gud. Denna fruktan är naturlig och den ser vi också att Jesus talar om. Var inte rädda för den som dödar kroppen men inte kan döda själen. Frukta istället honom som kan fördärva både själ och kropp i Gehenna. Ja, detta är en sund och naturlig fruktan. Att verkligen så att säga att den får drivas till Jesus. Så upplevde jag det när jag fick höra det här. Både att Jesus kommer snart och jag visste jag är på väg till helvetet. För så mycket fanns det ju för på den tiden kunskap. Så därför så fattade jag ett beslut alltså. Så att det var någonting nyttigt och har varit nyttigt för många andra människor. Och när det gäller då ytterligare, jag tar här några citat bara för att visa att det är inte jag som har hittat på det här utan betydligt större auktoriteter som har skrivit på detta sätt och har uppfattat precis exakt det här ordet så som vi kan uppfatta det som det är citerat här. Och då vill jag citera Levi Petrus i hans bok Verklig väckelse. Ja, där har han skrivit en bok. Och när jag bara uttalar den här titeln Verklig väckelse så värms hjärtat. Fantastiskt, tänk att det finns en verklig väckelse. Ja, en verklig väckelse. Inte det vi många gånger säger att ja, nu är det väckelse. Det var någon som räckte upp handen och vi bad för 2 och sedan en månad så ser man inte till dem någonting. Det var som någon antingen skrev eller hörde av sig tror jag det var. Att var i Sverige finns det en plats där det är väckelse? Säg det så åker jag genast dit. Ja. Faktiskt är det ingen väckelse. Men det kan bli om vi börjar predika Guds ord. Det är bara då en väckelse kan uppstå tillsammans med att vi ber till Gud. Det finns inga andra genvägar alltså. Med trivselaftnar och allt det här. Utan det handlar om evangeliets klara budskap. Det är det som är så starkt. Så att det heter att det är som ett svärd som tränger igenom. Åtskiljer själ och ande, märg och ben. Ja, det är detta som skiljer bort det religiösa ifrån det andliga. Och det är det svärdet som vi behöver. För det är väldigt mycket av religiositet idag i vår tid. Som man inte kan skilja ifrån det andliga. Men när väckelsetider kommer. Då kommer också Guds ande. Och då visar det sig vad detta är en verklig väckelse. Och därför har jag lite förhoppning nu i dessa nödtider. För han har en rubrik i denna boken eller ett kapitel. Där skriver han så här. Nödtider, väckelsetider. Halleluja. Ja, och nu börjar vi känna av lite nöd och den kommer bara bli värre. Och då har vi ett gyllene tillfälle. Inte att tona ner evangeliet. Utan inbjuda till människor. Inte att stänga kyrkorna som många gör nu. Det är nu kyrkorna behövs. Det är nu de behöver komma. Det är nu när de skakas om. När de har förlorat pengar på börsen. Så en tredjedel bara försvann direkt så här.
och allt annat som skakas om här, och sportguden. Jag skrev en artikel, nu stöttar idrottsguden. Halleluja, säger jag. Arrangemang efter arrangemang i sportvärlden får stängas. Nu behöver man inte skrika och vråla till sina idoler längre. Och det skrev jag också, det här handlar ju om avgudadyrkan. Det kommer också ifrån det grekiska ordet här. Utan det här behöver rensas ut nu, både mammonguden och idrottsguden, idolskapet här, för att den levande guden ska bli tillbedd och ärad och upphöjd. Så att jag har god förhoppning här med tanke på detta, att det bara får gå så pass djupt så att det kan bli väckelsetider. Och då gäller det att vi har kyrkorna öppna och inte stängda, utan att vi har ett evangelium att ge dessa människor. Och då så vill jag också citera Levi Petrus här. Den här stora gudsmannen under förra århundradet i Sveriges land. Ni kan bara liksom öppna, jag har hans samlande skrifter, nästan var man än hamnar så är det alltid någonting som talar till en. Ja, det är underbart. Annars kan man ju läsa en kristen bok och det berör en inte. Men tänk vilken visdom som han hade. Och när det gäller just det här med nödtider, jag tror det är just ifrån det kapitlet, så säger han så här. Och lyssna till vad Levi Petrus då skriver här. Ingenting kan vara dåraktigare än att beröva människornas förmåga att frukta. Den är oss given som ett skyddsmedel. Om inte människan hade denna förmåga ända från sin tidiga barndom och livet igenom, skulle hon utsättas för fruktansvärda ödeläggelser. Men det är naturligt för människan att frukta det som kan skada henne och låta sig av denna fruktan ledas bort från ödeläggelse och fördärv. Människan bör frukta det onda och fly därifrån. Detta är Bibelns och kristendomens förkunnelse, och den har sitt berättigande. Ja, detta är Bibelns förkunnelse. Men det är inte vår tids förkunnelse. Men då säger man ska inte frukta. Nej, man ska inte skrämma människor med helvetet. Ja, kunde man det så skulle jag skrämma varenda människa. För det vore bättre om hon blev rädd några sekunder här på jorden än att gå till evigt helvete. Ja, än att låta henne sövas. Vi ska inte skrämma människorna, nej. Men vi ska varna dem. Det behövs verkligen en varning i vår tid. Ja, och det är ju likadant med budskapet om Jesu återkomst. Ja, fastän det kanske är det största nya testamentets ämne. Ja, vi ska inte skrämma människor med budskapet om Jesu återkomst. Var har de fått det ifrån? Ja. Tänk så många som har blivit frälsta när de har hört att Jesus kommer igen. Och man ska vara redo då. Då kan jag citera Frank Mangs, som man ändå inte vill förkasta. Han skriver så här, att när han var ung och hörde budskapet om Jesu återkomst, då skriver han så här, och citerar: jag var dödligt rädd, men det ledde till frälsning. Hade folk om ett år sagt, ja, det är inget farligt med Jesu återkomst, då hade han inte varit dödligt rädd. Han var inte bara rädd, han var dödligt rädd. Och denna rädsla, denna sunda rädsla som jag har talat om här och citerat, det har lett till omvändelse och frälsning. Hade inte Frank Mangs blivit frälst på grund av denna förståelse för att det gällde att vara redo, så hade inte Norden haft sitt största väckelseredskap. Ja. Så kan det bli. Tänk så många som inte ens kommer till frälsning eller blir använda av Gud. Därför att man kommer och bara vill inte skrämma på något sätt. Inte väcka, inte någonting. Nej, det måste till en förändring. Vi ska predika frälsning. Ja.
Och visst, det är det enda hoppet. Nu säger man, nu ska vi predika hopp. Ja, men vi ska predika ett riktigt hopp. Inte ett falskt hopp som att säga att bössorna de kommer att vända uppåt och det kommer att bli bättre sen framöver. Det är inte det människorna behöver. Utan vi behöver predika det riktiga hoppet och det är Jesus som är världens hopp. Och vi ska predika frälsning framför allt. Ingenting är viktigare än att predika detta. Det är hoppets budskap till människor. Ja, så att nu så är vi bara i ett inledningsskede. Och det är precis som Jesus talar om begynnelsen på födslovåndorna. De har börjat och det är ju en del av tidstecknet. Det ska vi inte gå in på nu här. Och jag ser här också här, jag hade ett annat häfte, Vad är helvetet? Billy Graham svarar här och det är något oerhört. Han lockar fram bibelställena här. Det var väl 1900-talets mest världsberömde evangelist. Alltså ska vi förkasta alla de här gudsmännen som predikade evangeliet klara budskap och istället öppna upp för lyckoförkunnelse, då har vi ingen framtid. Då har vi ingen framtid. Och vi har ett ansvar att göra det också. Det är på oss ansvaret vilar som predikar och som bär det kristna namnet att verkligen följa i hans fotspår. Men sedan har vi också ett individuellt ansvar och det vill jag säga till dig som är ofrälst. Att du bär ansvar själv var du en gång kommer att tillbringa evigheten. Ingen kan tvinga dig in där. Ingen kan skrämma dig in där. Ingen kan bära dig in där. Men du kan självmant komma till honom som ropade i Edens lustgård, var är du? Var är du? Det är detta rop som går ut fortfarande. Var är du? Han är personlig. Du ensam, var är du? Ja, och så kallar Gud på varje människa. Han känner oss vid namn. Var är du? Så kallar han. Och så gjorde han genom Jesus. Kom ni alla, sa Jesus. Inte bara vissa, utan kom ni alla till mig. Vad blir svaret på denna kallelse från Gud och Jesus? Svaret är avgörande för vad man kommer att tillbringa evigheten. Det är så allvarligt är det. Och dröj inte med ditt svar. Om du tycker det är svårt att gå till kyrkorna, så hör av dig. Slå en signal eller kom hem. Några stycken har blivit frälsta hemma och det går jättebra. Det säger jag till er allihop här. Be med människor i hemmen. Det är det första steget. Sen kan de våga gå in i kyrkorna. Inbjud dem till era hem. Låt det bli frälsningsplatsen. Och du som vill ha samtal, det är bara att slå en signal så kan vi talas vid. Och nu går inbjudan ut här. Och jag vill bara avsluta med en bön här. Det står, Jesus själv säger, eller vi läser om detta här, att den helige ande har kommit för att överbevisa världen om synd, dom och rättfärdighet. Det är den helige andes uppgift. Och jag har ju talat om domen här och det eviga straffen. Den heliga ande vill överbevisa om dom. Och då kan vi ju naturligtvis inte, om vi ska vara fyllda och brukade av den heliga ande, plocka bort det här budskapet. För då tar vi ju bort ett av de här 3 elementen som finns, som den heliga ande vill använda. Och han vill överbevisa om synd. Det är det första steget, att man inser att man är syndig. Och där läser vi i Romarbrevet 3:23 att alla har syndat. Det finns ingen som kan komma och säga att man inte har syndat. Ibland kommer människor, men jag är så bra, jag betalar min skatt.
löjligt alltså. Det handlar inte om det. Det står inte om du betalar din skatt så kommer du till himlen. Det finns inte, det gör man ju därför att man är tvungen, så det är inget att berömma sig överhuvudtaget över det. Så all sån här självrättfärdighet måste krossas. Och man måste komma till Jesus och bekänna att jag är en syndare. Och jag vill ta emot dig som min personliga frälsare. Det går inte att bli frälst i klump alltså. Om du så vore den enda som säger ja till Jesus. Det kanske inte finns en enda till som är frälst i din släkt. Betala priset. Kom till Jesus. Du är inte ensam. Du kommer att ha Jesus i din närvaro. Det kan vara för många, det förstår jag, ett oerhört högt pris att böja sig. Och ju mer känd och populär man är, ju svårare är det. Så tack gode Gud att vi får vara enkla människor. Det är tacksamt. Det måste vara väldigt svårt för kändisar och alla sådana här som är uppburna utav folket. Men det var syndare och publikaner som Jesus kom till. Ja, halleluja, där trivdes han. Där fanns det överbevisning. De visste att de var syndare. Och de visste Jesus var syndarens vän. Ja, han är verkligen din vän om du är en syndare. Och det är vi ju allesammans. Han är vår vän. Han vill inte döma oss, men han vill frälsa oss. Det är det handlar om. Om synd och dom. Vi kan inte komma undan detta. Och rättfärdighet. Och det är den rättfärdighet som Jesus ger. Alltså inte den egna självpåtagna självrättigheten. Ska vi förena oss här allesammans. Och ska vi bedja att den helige ande överbevisar om synd, dom och rättfärdighet. Här nu i den här bönestunden. Och att vi får fortsätta, att det får ske här lokalt och utöver Sveriges land. Detta väntar den helige ande på att få överbevisa. Och därför säger vi välkommen helige ande. Vi bara välkomnar dig helige ande. Överbevisa om synd, dom och rättfärdighet. Vi inbjuder dig att göra detta för att vi ska kunna bli frälsta och undgå den eviga förtappelsen. Herre, så att vi får, Herre, komma till dig. Herre Jesus, vi ber. Herre, låt oss inte förhärda oss emot den heliga andes överbevisning. Utan att vi ger den heliga ande rätt. Vi är syndare och det väntar en dom om vi inte vänder om. Käre Gud, men det finns en rättfärdighet som du har givit oss. Inte vår egen rättfärdighet, den är som en fläckad klädnad, säger ditt ord. Men den rena vita dräkten vill du ikläda oss i samma ögonblick som vi tar och beder i ditt namn, som betyder frälsning. Och jag beder för alla som ber nu i det här ögonblicket. Jag beder om pånyttfödelse och frälsning i Jesu namn. Jag beder, Fader i himmelen, låt det gå fram en sista våg över vårt land där din heliga ande överbevisar. Jag ber helige ande, förlåt att vi har bedrövat dig. Förlåt mig, förlåt oss att vi har tummat på budskapet så att inte din helige ande har fått full frihet i våra talarstolar. Men helige ande, nu vill vi vända om. Nu ber vi om full frihet för din ande i församling efter församling i detta landet, så att du har redskap att verka genom, så att en skörd får bärgas in om vi hinner göra det, Herre. Endast du vet hur få eller många tillfällen vi har kvar. Men Herre, hjälp oss att gripa verkligen varje tillfälle. Att vara salt och ljus i förruttnelsen. Det är vår kallelse. Inte att förlora sältan och trampas ner utav människor. Utan att vi ska ha någonting som vi har att ge dem. Och det har vi bara endast genom dig. Och det har vi var och en som har blivit födda på nytt utav din ande. Vi ber dig bruka oss. Vi vill stå i din tjänst. Vi vill, Herre, vara dina lemmar i Herren Jesu Kristi namn. I Jesu underbara namn. Herre Jesus, upprätta oss med enskilda. Upprätta oss så som församlingar.
Upprätta kristenheten i detta land. Herre, det måste börja med oss. Gud, vi bekänner att vi har varit ljumma, likgiltiga och slöa och sömnaktiga. Men Herre, har vi ännu inte väckts, så ber vi att du väcker oss. Ta till, Herre, vilka medel som helst, bara vi vaknar upp. Men egentligen så är ditt ord det enda som vi skulle behöva. Men om vi inte vill lyssna på din röst, så har du andra medel, bara för att i kärlek rädda. Käre Gud, vi ber för detta. Kom, helige Ande. Ja, det är fler som vill bedja och leda oss i bön. Nu är det tid för bön. Ja, förändra gudstjänsterna till bön. Inget kan vara viktigare. Samlas i hemmen, bed. Bed nu. Höj din röst och bed i Jesu namn. Käre Gud. Halleluja, vi beder, Herre. Och skala bort allt som vill hindra i våra liv, så att vi kan bli brukade av dig. Rena mitt hjärta, och Jesus, jag ber. Två mig helt ren i ditt dyra blod. Jesus, tack för blodet. Låt det gå över våra liv här. Åh Jesus, nu ber vi att du tar ut nya redskap och att du upprättar de gamla redskapen. Så att ordet får ljuda nu från denna stund och framöver. Herre, ta ut nya redskap. Amen, amen. Käre Gud, förbarma dig.